Hej och välkomna till Text-TV. Idag så ska vi ta och prata lite grann om ett projekt som försiggår här bakom väggarna på Textile Fashion Center. Rättare sagt i Dutank Center på plan 2. Och med mig för att diskutera och prata om någonting som kallas för mikrofabriker har vi Jonas Larsson som är en av projektledarna i detta. Men du är dessutom också lektor på högskolan. Har du lust att presentera dig lite närmare och vad du gör där? Ja, jag som Patrik sa är Jonas Larsson. Jag arbetar på Textilhögskolan i Borås och på Science Park i Borås. Och jag arbetar väl allra mest med att hjälpa svenska små och medelstora företag med att bli lite mer hållbara på olika sätt. Dels genom då vårt projekt Textile and Fashion 2030. Men också genom andra projekt så som det här mikrofabriker då, där vi ska utforska nya sätt att tillverka kläder i hållbara flöden. Men vi utforskar även där olika möjligheter att använda automation för att effektivisera. Mm. Precis. Men kan du inte berätta lite grann om själva konceptet mikrofabriker som det var väl initierade väl någon gång början på 90-talet, vad jag har förstått när jag läst lite om det. Ja, konceptet mikrofabrik kommer ju ifrån så mycket annat Japan och mikrofabrik det på något sätt insinuerar ju att det här är en liten fabrik, en liten produktionsenhet. Och vad det är i egentligen är det ju i själva det som skiljer en, om man tar en vanlig fabrik, den börjar ju också som en liten fabrik och så när man skalar upp den då bygger man en större fabrik och den blir större, större, större och så till slut en jättestor fabrik. Mikrofabrikskonceptet, där är det snarare att i uppskalningen så duplicerar man enheterna så man gör fler fabriker. Som små enheter så att säga. Små enheter, ja. Som man blir ut då. Och det är väl kanske det som är en av de mer påtagliga skillnaderna då. Mm. Från vanliga fabriker. Och man ser ju framför sig att den här typen av fabriker ska liksom vara väldigt nära marknaderna och tillverka sånt som marknaderna vill ha. Någon form av on-demand tillverkning eller att man kan styra produktion mot efterfrågan väldigt tydligt. Mm. Men vilka ser ni som kunder i detta? Är det andra företag, varumärken eller är det även vanlig konsument? Ja, det beror på lite upplägget. Men det som det största intresset kommer just nu i alla fall kommer från framförallt de varumärkena som har märkt att covid-epidemin har utmanat deras mer globala värdekedjor. Att de ser att vi skulle vilja ha en mer lokal ansats också. Då, så att vi inte sitter med liksom, all risk långt borta utan vi kan lösa lite saker hemma. Ja, ja. Men hur arbetar ni med projektet rent praktiskt just nu för tillfället? Ja, vi är ju så då att vi tillsammans med industrin och så skapar vi små delprojekt. Och i det här läget nu då, så kan man säga att det är fyra spår i det här projektet. Och det ena är att vi arbetar med automatisering, med robotisering av vissa processer. Nu arbetar vi med stickprocessen då. Vi har ett konfektionsspår där vi då utforskar, kan vi på något sätt använda automatisering och så för att i tillskärning och sömnadsprocessen. Mm. Och så har vi ett restore-projekt eller spår där vi arbetar med hur kan vi återställa kläder till så som det var när man en gång köpte dem. Nära kunden, att man skulle kunna gå in liksom i en typ på ett lite men det blir ju ett tvätteri eller sådär. Och få kläderna lite finare. Och sen så, men det som kanske det som är centralt i alla de här spåren är ju då transparens och så att man får en helt transparent och spårbar värdekedja
Och det är inte bara för att det är det rätta att göra så, utan det är också för att det finns en helt klart en ekonomisk uppsida att veta hur sin värdekedja ser ut, så man kan identifiera risker och åtgärda dem. Men sen så kommer det också komma en massa lagar som kräver att man är transparent och har koll på sin värdekedja. Vi har kemikalieskatten som är debatterad och vi har producentansvaret. Vi har någonting inom EU som heter due diligence som kanske har mer med de mänskliga rättigheterna att göra, men absolut med transparens att göra. Vi har vad finns det mer? Ja, det kommer ju komma flera sådana här ramverk och så som kräver att man är transparent. Och det var ju en artikel i Dagens Nyheter här igår som handlade om att de nya tullarna kommer vara miljökrav ändå, så att om inte ja, i det här racet mot den grönaste kontinenten. Yes. Vad är syftet med, jag tänker lite grann, man pratar med dig så pratar du mycket om automation, du pratar om AI, robotar, stickmaskiner och sådana saker. Det känns ju som en hyfsat stor investering någonstans om man ska starta upp en sån här verksamhet. Ja. Ja, det är det. Men det är ju så här att man vi, även fast vi ska jobba väldigt tillämpat med detta och den här grejen ska liksom till slut kunna fungera hos vilket företag som helst, så någonstans så måste man börja på en aspirerande nivå och liksom och fundera på och så fantisera ihop någonting och så ger man sig, så siktar man på den fantasin och så till slut så kommer man säga att den där delen av den fantasin, det ska vi verkligen inte göra, men den här andra delen, den ska vi fortsätta utforska för det var så himla bra. Och det finns ju absolut delar av det här projektet som man redan nu kan ifrågasätta då, ska vi verkligen göra det här? Till exempel robotisera, att man ska ha en robot som då plockar ur stickmaskiner. Men samtidigt så är det är kommunikativt och det är visuellt och folk fattar snabbt, ja det är klart att man ska göra sådär. Och så därför så är det ju värt att göra det av den anledningen då. Sen kanske själva tillämpningen blir en helt annan på slutet. Men... Nej, men ni jobbar ju tillsammans med dem idag i Borås med en del lokala systudios eller mikrofabriker kan man väl egentligen säga. Ja. Det är ju, vad heter de, XV Productions och det har, vad heter de andra kära här, Syverket. Va? Syverket, de som gör jeans. Och sen så det här nya lilla nu som heter Textilfabriken. Just det, precis, ja. Precis. Och hur ser, jobbar ni i workshop-miljö då på det sättet? Den typen av aktiviteter, eller hur jobbar ni konkret? Vi har ju faktiskt haft möjlighet att bli konkreta, så vi brukar ju börja med workshops. Men nu kommer vi både med Textilfabriken och med XV kommer vi genomföra konkreta projekt där det kommer komma ut produkter i slutet. Det är spännande produkter som kommer komma ut och XV-projektet är också kul för det handlar så mycket om transparens och att man gör värdekedjan helt transparent och verifierar det. Då. Precis. Ja, det är intressant. Men vad tänker du att det här på sikt kommer att få för nytta för vårt lokala näringsliv här? Ser du något direkt? Ja, det som vi vill ju, om man skulle ta syftet om med det här projektet, vad vi önskar ska hända, det är ju att om man ser från ett hållbarhetsperspektiv då, att det här blir att vi lyckas att producera nära marknaden så att vi kan ta bort överproduktion, att vi tar bort spill och att vi då väldigt mycket producerar det som kunderna behöver och beställer. Och att vi då kan arbeta med i de här värdekedjorna också med återvinning och återanvändning. Så att de här fabrikerna både klarar av att göra nya saker men kan ta hand om det som kommer tillbaka också. Så vad vi ser är att, så det är det som man, och det är ju, överproduktionen är ju enorm. Det är ju liksom 50% överproduktion eller sånt, det är helt, helt galet. Så det vill vi liksom arbeta bort då. Och sen så då att de här värdekedjorna då istället, att man bidrar
till samhället i det landet där sakerna säljs. Mm. Så att i, här omkring då, så det som ska säljas i Borås, det liksom görs i omgivningen här, och det som ska säljas i Helsingfors, det görs i omgivningen där. Och det som ska säljas i Bangladesh, i Dhaka, det görs i Dhaka. Och sen så sen kommer ju alltid materialförsörjning och sådär, det kommer ju alltid vara globalt. Och så, och vi har alltid haft globala värdekedjor för textilier, det kommer vi alltid ha. Mm. Så det, och det är inte det vi utmanar, utan det de är stärks liksom, ju, de stärks ju hela tiden också, dessa värdekedjor ser man ju. Det är ett massivt arbete med det också inom branschen. Ja. Men om du tänker det, finns det någon, har du en tidsplan på något sätt för hur länge håller projektet på? Ja, projektet håller ju på till 2023. Mm. Och sen så kommer det ju en fortsättning då på det här projektet med största sannolikhet. Och det här projektet kommer utmynna i ett annat projekt senare. Och vi ser väl alltså att jag är ju helt övertygad om att vi kommer hålla på till minst 2030 med då den här typen av projekt som... helst längre, men i alla fall till 2030 med den här typen av projekt som faktiskt aktivt jobbar med att ställa om och att det blir en hållbar industri, vad det innebär. Och sen så bortanför 2030 så kommer vi börja liksom verkligen, då kommer vi nu börja arbeta aktivt med värdekedjor som har en bitvis återställande effekt. Alltså att då är det så pass många år kvar, så då har man säkert fått fram material som kan hjälpa till att återställa ekosystem och artrikedom och vattenbassänger och allt vad det kan vara. Så det ska bli kul då när det händer. Men toppen, det låter jättespännande här Jonas, och vi fortsätter att följa med och dela inlägg och tala om vad som kommer ut av detta. Och det är man intresserad, får man väldigt gärna vara med, det är vi öppna för alla. Absolut, och jag gör så att jag i den här lilla filmen så tar jag och lägger in dina kontaktuppgifter. Ja, det blir så bra. Att folk kan kanske höra av sig om det skulle vara någonting. Ja. Så, ja. Men då tackar jag så jättemycket Jonas, och vi syns vidare. Ja, det finns här. Ja. Ha det bra. Ja. Hej, hej.